Och tänk om man slängde sopor hur som helst till exempel. Det skulle se ut det. Hemskt skulle det se ut. Och farligt. Hallå där! Är ni inte riktigt klok ni, va? Det där är min cykel. Vad har den gjort er för ont? Ni är inte klok ni. Ja, så är det ju lag på att man inte får förstöra andra saker till exempel.